Sinan, till bord vi gå, välsigna gårna vi få. Ja. Ska vi hissa upp dig också? Ja. Det gör vi. Ingenting är givet mer. Det var en härlig tid. Så gräs och gröda gro med liv och ljuvlig värma. Till allt som varit följt i solens strålar närma och allt vi ett fyrfälligt liv. Gammel morfar, gammel farfar som skulle ha fyllt 102 år idag. Han lever! Hurra! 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 Det som tycker idag är glad.